Tjena och välkommen till ytterligare en vlogg. Det var ett tag sedan sist. Jag har inte riktigt haft tid att vlogga. Jag har varit ute på lite äventyr men inte haft tid att filma. Men idag så har jag farit iväg till Lögdeälven som ligger ungefär 5-6 mil söder om Umeå. Jag har åkt hit med min son Simon samt hans kompis Milton som ska fiska. I och med att jag inte fiskar så ska jag naturligtvis passa på att fotografera. Vi har hittat den perfekta ställplatsen för i natt. Vi har ställt upp husvagn och bil. Det är en liten rastkoja med ved och grillplats. Klockrent. Det är sjukt varmt idag. 18-19 grader i skuggan är här och solen värmer jättemycket. Riktigt, riktigt skönt. Och inte helt vanligt här uppe i Norrland i mitten på maj att det är så här varmt. Sen är det snustort i skogen. Det är lite oroväckande. Så jag hoppas att det kommer regn inom närmsta tiden så vi inte får problem med skogsbränder och annat skit som vi hade för några år sedan. Jag är på väg ner till en fors som heter Storfallsforsen. Som ligger ungefär 1,5 kilometer nedanför där vi har parkerat för natten. Och klockan är ungefär 3:30 just nu och solen står ganska högt. Så att jag ska inte gå dit och fotografera nu utan jag ska gå dit och rekognosera. Och se vad det kan bli för bilder ikväll då när solen går ner. Det blir mörkt ungefär. Alltså nu blir det inte mörkt egentligen utan solen går ner ungefär vid 22:05. Sen blir det aldrig riktigt mörkt längre nu. Då var jag på väg tillbaka till MBC, Mobile Base Camp. Det var helt stört omöjligt att säga någonting eller prata nere vid Storfallsforsen. Jag levde ju om något kopiöst. Det var väldigt mycket vatten i omlopp. Jag har sett bilder därifrån och då var det typ hälften så mycket vatten. Så att jag var både imponerad och lite besviken därför där kommer det bli väldigt svårt att fotografera. Visst är det mäktigt att se och filma kanske. Men när det är så här mycket skummande vatten så blir det bara vitt. Väldigt svårt att komponera och få någon estetisk bild av det hela. Men förvisso så var det så pass mycket vatten så att det rann över även till lite andra delar av klippområdet där. Och där kanske jag hittar en bild. Så jag ska hur som helst tillbaka dit sen ikväll och fotografera när ljuset mer så att säga, fördelaktig. Just så. Så där, då har vi käkat middag. Fläskigt mycket mat med hamburgare och chips och vattenmelon och grillade grönsaker. Riktigt nice. Klockan är väl strax över 6 nu så att det är några timmar kvar innan solen går ner. Då så, då var jag på väg tillbaka till forsen. Klockan är nu ungefär 8:30 på kvällen. Det har ju blivit lite mörkare, eller mörkt kan man inte direkt säga att det är. Mindre ljust snarare. Och jag ska försöka leta reda på en bäck först som grabben och hans polare gick vid och försökte fiska i. Som såg himla fin ut. Så jag ska börja med att se om jag hittar den och gå längs den då för att se om det finns någon bild. Och sen ska jag komma ner till forsen. Thank you.
Jag försökte ta mig fram längs den här bäcken som grabbarna pratade om. Inte helt enkelt, det var väldigt blött runt omkring bäcken. De gick ju i bäcken med sina vaddarbyxor, men jag har inga sådana. Och inga stövlar på mig heller. Jag får vända om och gå upp till vägen igen. Så jag kommer torrsko till forsen. Klockan är nu lite över 10 så solen går ner nu. Inte ett moln på himlen. Inga färger blir det. Väldigt svårfotat. Jag behärskar inte det här. Det är för mycket vatten i omlopp. Det skummar så mycket att det blir bara vitt. Jag har fått någon bild i fall jag tror kan bli värd att visa upp. Tjena, nu är det dag 2 här. Skulle vilja påstå att det är på morgonen, men så är det inte. Vi sov väldigt länge, både grabbarna och jag. Så att de fick ingen fisk på morgonen och jag fick inga bilder på morgonen. Så kan det vara. Klockan är nu runt 1. Och vi har farit lite mer nedströms till Lögdeälven. Hyngelsbölen och sånt där heter det. Där jag har dumpat grabbarna längs Lögdeälvsleden för att de ska fiska sig ner till den plats då där jag ställt husvagnen. Ungefär 3 kilometer nedströms om det jag lämnar dem. Jag å andra sidan, jag är på väg ner till Lögdeälvsleden här för att då följa den uppströms och möta upp grabbarna. Och förhoppningsvis kanske få en bild på vägen. Jag verkar ha kommit in i ett naturreservat faktiskt. Ålidbergets naturreservat. Som ligger precis vid älven. Jag ser älven är precis bakom där. Väldigt pittoreskt. Liljekonvaljäng har vi passerat. Inte så utslaget dock. Och det är fantastiskt fina lövträd här som håller på att slå ut just nu. Den här fina skirande grönskan. Riktigt, riktigt fint var det här. Det var en liten bonus faktiskt. Då har jag vänt om och är på väg tillbaka. Samma väg som jag kom längs Lögdeälvsleden. Jag hann precis komma till slutet på naturreservatet där jag sprang på grabben och hans polare. Men jag kan helt klart rekommendera den delen av Lögdeälvsleden som går här genom naturreservatet. Ålidbergs naturreservat. Riktigt fint. Ingen superlång sträcka men väldigt fint. Och som vanligt ska jag ha superstort tack för att ni tog er tid att titta. Och tills nästa vlogg ska ni ha det så jäkla bra. Och så
lägga upp några bilder här i slutet. Från naturreservatet och från grabbarnas fiske. Hej då!